Idag så kommer kulturutskottet att genomföra ett seminarium här bakom i första kammarsalen i riksdagen. Det har fokus på #MeToo, hur går vi vidare? Det var inom scenkonstbranschen som uppropet startade med tystnad tagning under hösten 2017. Idag kommer vi att ta del av dels en rapport som arbetsgivarens parter har gjort, men också andra som kommer att berätta ifrån scenkonstinstitutionerna hur man jobbar vidare. Sverige ska vara tryggt. Det ska vara tryggt på våra arbetsplatser. Därför är det glädjande att regeringen nu också i vårändringsbudgeten har satsat över 100 miljoner kronor för att fortsätta arbetet med att jobba mot sexuella trakasserier på våra arbetsplatser.